Hej, så Anneli från Anneli World och Kristoffer från Sifosto, tror jag inte har det så, utmanade i pepparkaksbygge. Och det här är min lilla fina skapelse. Jag är riktigt nöjd, men jag hade ju glömt hur jobbigt det är med det smälta sockret. Och jag har byggt på detta både idag och igår. Och någon gång igår så dog batteriet. Jag kommer inte ihåg riktigt när, men jag tror bara när jag satt upp huset. Så det missade sig lite bitar, men det gör inget. Och vad skulle jag säga mer? Jo, jag har använt färdiga byggdelar. För jag tänkte att... färdiga byggdelar. För jag kände inte riktigt att jag hade tid att stå och baka egna. Men jag har använt två olika byggsatser och gjort om det lite. Så det har blivit lite först du. Läst fram också och... allt på huset går att äta. Till och med snön. Så här är hur jag gjorde det.
Så här är den färdiga skapelsen. Jag har ställt den på en bricka och haft på kokos. Som snö lite fint. Så här har vi en liten rundtur av mästerskapelsen. Riktigt tjusigt måste jag säga. Så i mellandagen ska detta kalasas på. Nam nam nam.